Ja, vi bestyrte inne på polisen. Jag tycker detta är fruktansvärt när det som i detta fallet har drabbat en vanlig utomstående person som inte har med någon form av brottslighet att göra. Är det första gången sen gängkriget startade som en oskyldig människa har skadats? Ja, så vitt vi känner till så är det faktiskt det som första gången som detta har inträffat. Tingsrätten bekräftar också att den skjutna mannen var på väg till rättegång. Det stämmer alldeles utmärkt. Han var på väg till en rättegång som skulle avhållas i Malmö tingsrätt och börja klockan 9 då. Vad ger det för signaler om rättsväsendet? Ja, vi försöker väl att skydda så mycket som möjligt vi kan, alla som ska vittna, men det är ju som det brukar vara, det är många som ska höra, så många som ska inställa sig till vittnesförhandlingar och tingsrättsförhandlingar, så att det är rätt så komplexa historier här. Det är många, många förhandlingar som pågår dagligen. Så att, borde man kanske haft lite stärkt bevakning när man vet att den här rättegången handlar om ett kriminellt gäng? Det kan man ju alltid diskutera naturligtvis, men nu vet jag inte vilken omfattning han skulle höras i detta målet som kommer upp idag, men det är kanske något man får tänka på till framtiden. Att man även ska skydda fler än kanske de som är initierade i det ärendet. Alltså.